Så är du varmt och hjärtligt välkommen till veckans webbsändningar här från Gemensam Framtids högkvarter i Alvik, Stockholm. Jag som talar heter Lasse Svensson, processledare i Gemensam Framtid, och vid min sida här står Ann-Sofie Lassell, ordförande. Välkommen. Tack. Och det här är ett väldigt speciellt program det här, förstår ni, för det här är näst sista för den här terminen, och det kan man vara reda på nästa vecka, då är alltså sista, nästa tisdag klockan 2 då Susanna Järlund talar om fred, tror jag minsann, så missa inte det. I alla de här webbsändningarna så ingår det att man kan höra av sig med och ställa frågor alldeles live, eller synpunkter eller allmänna tillrop, och det gör man genom att mejla till exempel live@gemensamframtid.se. Du som ser detta just nu live, du kan också klicka här i rutan där du ser mig, så kan du ställa en fråga live. Så tar vi med det och svarar på det direkt. Och är det så att det kommer frågor som du som ser det efterhand skickar in, så tar vi med det till nästa sändning till exempel. I dagens sändning så ska vi fokusera på två stycken frågor som är högaktuella, kan man väl verkligen säga. Det ena är kansliorganisation. Och det andra, det är kyrkoledarfrågan. Och vi börjar att tala lite grann, du och jag, Ann-Sofie, om det här med kansliorganisation. Det låter ju som att det inte berör så många människor, men det är ju det som kansliet, det är ju det liksom, där mycket arbete i det som vi har gemensamt sker. Mm. Jag tänker att det här handlar ju om vårt nationella gemensamma arbete till stöd för församlingar. Och det brukar vi kalla kansli. Just det. Och nu är det ju så att det rent, vad ska man säga, fackligt eller så är det ett övertagande av verksamhet som det kallas. Mm. Vad innebär det? Jo, det betyder att våra tre bildarsamfund, Baptistsamfundet, Svenska Missionskyrkan och Metodistkyrkan i Sverige, har ju idag centralt nationellt anställd personal. Och den personalen är det som det handlar om, att bilda det nya kansliet. Och det går till så att det blir en bemanningsprocess, och kan tänkas att det saknas någon kompetens in i det nya när man också får gå utanför den här organisationen och söka. Men i huvudsak så handlar det om de personer som idag är anställda inom samfunden. Och det här sker då på så sätt att först så arbetas det fram en idé, en plan för hur organisationen principiellt ska se ut, och så förhandlas det med facket så att man är överens om att det här ser bra ut och det verkar funka. Och så långt har vi kommit nu, ja, ungefär, va? Så långt har vi kommit. Ja. Jag tänkte att vi skulle hålla upp den här skissen. Nu är den ju svartvit, det var ju tråkigt. Ja. Men så här, är jag i bild nu, Nils? Så här ser kansliorganisationen ut. Och bara att dra detta som väldigt hastigt då, så kan man säga att längst upp här finns den enskilde medlemmen som alltid är i fokus och som liksom dit vi siktar, som är medlem i en församling. Sen kommer då den nationella organisationen här. Här skjuts in regionutredningen, för där vet vi inte riktigt hur många regioner och hur det är med personal där och så. Och sen så finns det då en kyrkoledning här som har ett visst ansvar, och här finns då det som kallas för kärnverksamhet. Och i här så finns det en serie ballonger som vi tänker oss då, att det är självstyrande arbetsgrupper som har kontrakt med kyrkoledningen och på så sätt utför sitt arbete. Och utgångspunkten för detta, det är det som de strategiska inriktningarna som vi har talat om där, som nu har funnit ord, ja, blivit verb. Lära, tjäna, tro, möta kallar vi det. Och det här kan vi återkomma till mycket. Man skulle också kunna säga att det här handlar om vårt missionsuppdrag. Just. Allt det här kärnverksamheten. Och då när vi säger missionsuppdrag så är det verkligen mission nationellt och internationellt. För det är en jätteviktig sak. För när man ser det här kan man tänka, hur ser den väldigt viktiga delen som ju, jag tror alla är överens om, det internationella arbetet, hur ser det ut? Hur kommer det in här? Och det här är ett försök att se att vi verkligen ska gå i land med att tänka att i alla de här olika självständiga arbetsgrupperna så ska det då finnas både personal som har kompetens för ett nationellt ledarskap och arbete, men också för ett internationellt då. Sen finns det den här, ellipsen tror jag vi har kallat den. Kan du inte säga några ord om den? Ja, den lyfter ändå fram behovet av att ha några personer som har särskilt ansvar för de internationella relationerna.
våra överenskommelser med systerkyrkor till exempel, ha kontakten med våra nationella, internationellt anställda. Och som också har överenskommelserna med samarbetsorganisationer, SMR, Diakonia till exempel. Just det. Sen ligger det här nere då i den här rutan här. Där är ju det vi kallar för stödfunktioner då. Och det är ju personal, kommunikation, ekonomi, sekretariat, IT och där finns en administrativ chef också. Mm. Nu då är det förhandlat och då vet vi att ungefär så tänker vi oss det. Mm. Då kommer då kanslipersonalen, de tre befintliga kanslierna idag, de kommer då få, jag inte söka direkt, men anmäla intresse. Mm. Man får anmäla intresse till olika funktioner så att säga. Och det här blir en process som kommer framförallt att pågå efter helgerna. Och vi ska vara medvetna om att budgetramarna är sådana att det också blir en mindre organisation än om vi skulle ha lagt ihop de tre bildarsamfundets organisationer. Går det att kvantifiera hur mycket mindre blir den nya? Idag är det knappt 90 tjänster i de tre bildarsamfunden. Heltidstjänster. Mm. Och nu har vi en ram på drygt 60 heltidstjänster. Mm. Det är en rejäl neddragning, ja, får man verkligen säga. Ja, det här, och när är man då igång? När finns det ett kansli här? Finns det ett kansli redan nu på sätt och vis? Men här är det, nu är det ju ja, ganska få som finns här på heltid. Men när kommer det myllra av liv i de här lokalerna? Om det går som vi planerar så är organisationen bemannad, som man säger, i mitten på februari. Sen är det ju en inflyttningsperiod och vi hoppas väl att vi under mars ska befolka de här lokalerna i stor utsträckning. Det ser vi fram emot verkligen. Och då vid det laget så kommer det också vara tydligt och klart vilka tre som föreslås bli kyrkoledare i den nya organisationen. Och det ska väljas fram i maj och då märkte vi att vi gjorde en liten övergång till den delen av den här sändningen. Som vi då ska inleda med att titta på ett klipp från i fredags när det var kyrkoledarutfrågning. Och då är det fyra stycken som vi ser på scenen då som får frågor om. Och som styrelsen tänker sig att någon av de här skulle kunna vara. Varsågoda. Det finns ju många pastorer nu som på senare dagar och förtroendeaktiva i samfundet som efterlyst att vi ska ha 100 nya församlingar till 2025. Hur realistiskt är det? Jag tycker att det är realistiskt. Jag tycker att det är ett måste. Men vi behöver sätta till resurser och bestämma oss för att det är det vi ska göra. Och då är det en riktigt rejäl prioriteringsfråga. Men om vi prioriterar det, börjar bygga ledare som tänker det och uppmuntrar och utmanar vanliga medlemmar att ingå i de teamen, så tror jag att det är fullt möjligt. Och vi behöver det. Hur realistiskt tycker ni andra att det är? Om det går att hitta 100 moderförsamlingar som är beredda att ta det ansvaret. Och om vi har så pass mycket resurser så att vi vågar misslyckas x antal gånger, då tror jag det är fullt möjligt. Joakim och Lasse? Ja, jag vet inte hur realistiskt det är, men jag tycker ansatsen är god. Och jag tror att om det nu är en pionjärsituation i Sverige, så att bara stödja, uppmuntra och göra det möjligt för pionjära församlingar och nystarter, det tror jag är jättebra, inte bara för det och inte bara för Sverige, utan också att de spjutspetsarna lär oss någonting i det befintliga där vi kan inspireras, så att vi bygger tillbaks de satsningarna, tror jag, i en egen förnyelse. Ja, Lasse. Jo, det är väldigt viktigt, tror jag, att vi inte är för snabba med att säga att någonting inte är möjligt. För det måste vi måste ju tro, men vi måste också ha en strategi för det. Vi måste ha en idé kring hur vi ska göra det. Och det tror jag alls inte är omöjligt. Och det handlar ju om att församlingen behöver stärkas. Och det handlar om att plantera nya, det handlar om att stärka befintliga församlingar. Okej, jag tolkar i alla fyra att ni tycker att det är önskvärt i någon mån att satsa. Men då måste ju frågan ställas. Vad är felet idag?
Jag ser tillbaka i studion och som du ser så fanns också jag med där på podiet, vilket gör att jag ju inte alls finns med i den här frågan och i ledarskapet naturligtvis för att bära den här frågan mål. Och därför så gör jag så nu att jag lämnar studion här och så får du ta över alltså, och det känns bra att lämna det till dina händer. Tack! Ja, och jag vill säga något om kyrkoledarprocessen. Efter meddelandet från Ulla-Marie Gunnar i fredags att hon lämnar sin kandidatur till kyrkoledare så blev det 4 stycken med i samtalet i fredags. Och det har ni redan sett i klippet. De vi såg var Olle Alkholm, Claes Johansson, Joakim Hagerius och Lasse Svensson. 4 väldigt kompetenta, duktiga, kvalificerade och erfarna personer som står till förfogande till funktionen som kyrkoledare. Om ni vill veta vad som är fel på behöver åtgärdas i gemensam framtid, den fråga som Andreas sa här sist i klippet, så vill jag påminna er om att den här sändningen ligger kvar, samtalet i Norrmalmskyrkan i fredagskväll. Så titta på vår hemsida så kan ni följa hela samtalet. Kyrkostyrelsen arbetar vidare med frågan och till förslag på kyrkoledare. Vi har fått kommentarer och synpunkter och jag vill stryka under att vi i kyrkostyrelsen vill se en bredd i ledarskapet. Och där vi räknar med att personer kompletterar varandra både utifrån kompetens, erfarenhet och personlighet. Vi hade goda samtal i vårt styrelsesammanträde i lördags, men vi behöver ytterligare överläggningar. Därför kommer vi inte att komma ut med förslag på kyrkoledare, de 3 vi vill föreslå, en kyrkoledare och 2 biträdande, vid årsskiftet som vi tidigare har sagt, utan vi räknar med att slutet på januari. Kyrkostyrelsen har ett nytt sammanträde efter helgerna den 13 januari och efter det återkommer vi med förslag. Det har tidigare tagits upp här ifrån studion att församlingarna har haft möjlighet att nominera och det har vi varit tacksamma för och vi ser att det har kommit många goda kandidater. Men jag vill också lyfta fram och påminna om det svar vi tidigare har gett att som biträdande kyrkoledare till den funktionen är det inte på samma sätt en nomineringsprocess och det vill jag förtydliga. Men som sagt i slutet på januari räknar vi med ett förslag till kyrkoledare. 3 personer som gemensamt får ett ansvar att leda gemensam framtid framöver. Men beslutet ligger förstås på konferensen i maj. Med det så vill jag avsluta den här sändningen som vi brukar genom att be tillsammans. Herre, vi vill lägga oss själva, din kyrka och de alla olika processer vi står mitt uppe i dina händer. Gud, jag ber att du ska vara med alla de som på olika sätt ansvarar för frågor i uppbyggnaden av kansli, i processen inför ett kyrkoledarval och i alla de viktiga verksamhetsfrågor som är nu och kommer att vara. Jag ber för alla församlingar i vår gemenskap. Jag ber att du ska inspirera, utmana och att vi ska kunna uppmuntra varandra i vårt viktiga missionsuppdrag. Tack att du finns med och leder. Hjälp oss att se på dig. I Jesu namn. Amen.